Hallå! Välkomna tillbaka till GTA Online. Idag hänger vi i vårt garage och det jag hade tänkt att vi ska då är att vi ska... Alltså det är så här, det är några dagar kvar innan Halloween deras försvinner. Det är typ så här en 30... Vilket datum är det då? Det är den 13 är det. Det är fredag den 13. Oh, jäklar, jag har ingen aning. Det gör det här ännu läskigare. Det vi ska göra idag är att den första dagen av Halloween när det kom, den typ så här 30, tror jag, nej. Jag tror det kom 28 när det kom DLC. Så såg vi de snubbar som åkte runt och såg ut som jäkla Joker. Och det var ashäftigt. Han hade så här lila kläder på sig. Han hade så här läskigt smiley face liksom, en sån här RN. Och jag bara så här, vi måste göra sånt. Så jag tänker att vi ska göra det, för det är sista chansen vi har nu. Det är 3 dagar kvar innan DLC försvinner för gott liksom. Så jag tänkte att vi ska ta och klä ut oss till Joker och skrämma folk. Vad sägs om det? Så att jag kollat lite. Och jag kollade bara såhär, vad för bil skulle Jokern köra liksom? Eller hur? Vad är det första ni tänker på? Någon såhär lila och grön bil. Skitfult alltså, verkligen skitfult. Så jag var inne och kollade, är det på Legendary Motorsport är det? Så kollade jag och jag bara såhär, vilka bilar skulle passa som en Joker-mobil liksom? Och sen så hittade jag den här, alltså Trifane C-Type. Jag har aldrig haft en sån här, jag vet inte varför. De är jätteschyssta, men jag har aldrig ätit sånt. Men jag tänker, den här i lila, och den är dubbel färg, så man kan ha två färger på den. Så lila här är main färgen, och sen den gråa som är här, det ska vara spygrönt. Och en clowntuta på det. Alltså det är perfekt, och sen en lila kostym på Joker och den skitläst i ansiktet. Alltså vi kommer skrämma sönder hela servern. Så jag tänker vi ska köpa den här. Vi kan börja med att köpa den standard svarta, så pimpa om den. Så vi bara levererar den till Integrity Way, det ligger bara en bit bort. Det blir perfekt. Så den borde komma dit alldeles strax. Så sticker vi dit, hämtar den. Och så kör vi och fixar in lite olika kläder. Sticker ner till ansiktsstället. Jag vet inte, han vill hoppa med, följa med. Vill göra det? Verkar sådant. Och springer mot bilen så jag misstänker det. Jag tänker att vi tar den här bilen, för jag såg att de som skrev att vara lite hackers utanför. Så att ifall de bestämmer sig för att spränga oss så har vi i alla fall 4 explosioner till vi kan tala över det. Nice spawn, det är bara pajar när bilens killes bil startade. Så vi har vårt garage precis där uppe. Jag hoppas att bilen kommer rätt så snabbt. Och vi har en bounty där bak. Jag är lite sugen på grund av att skjuta den rätt in i lutet och ta den. Men vi kanske... Åh, 9000. Alltså, vill vi det? Det är klart vi vill det. Vi passar på medan vi ändå väntar på bilen liksom. Det är inget bättre för oss. En garage ligger precis där bakom oss. Vi skulle kunna... Tja, du var tvungen att göra sådär va? Ingen fara, vi har en insurgent. Så vi bara körde rakt igenom honom. Här framme, kolla, det är många som rör sig mot honom. Vart är han? Här. Han springer! Han springer! Han blir överkörd! Han ligger under bilen! Han ligger under bilen, stackaren! Han dog! Fick vi våra 9000 då? Det är frågan nu. Vi fick poliser fick vi i alla fall. De gillar inte när man kör över folk och parkerar på dem. Vi fick 9000, yay! Vad kostade, alltså den kostade 1 mille vår... Oj, alltså alla bilar kör helt sjukt idag. Den kostade, vänta, frontalkrocken är redo eller? Yeah, vi vann. Alltså den här bilen är en tank, den kör över allt utan problem liksom. Den är sån här sultan, vad är det för något? Så man puttar iväg den liksom. Alltså jäkla grym, jag älskar den här bilen. Men den kostade 950000, så det var inte direkt så här jättebilligt. Men... jag gillar bara att köra över alla bilar så ingenting alltså. Men det är värt det. Alltså man har bara en chans här i livet att bli Joker. Och det är GTA liksom, så man måste passa på. Jag hoppas att jag träffar hans blå bil. Det såg ut som han gjorde det. Jag siktade inte på någon fall. Oh, stack och jäklar vad de flyger. Alltså det är den bästa underhållningen medan man väntar på att få sin bil levererad. Vi har DJ Adam framme. Jag vet inte om han är snäll eller inte, om han är röd på kartan så att vi kan. Åh, oh, tur att jag missade honom där. Den där bilen är inte så lyckligt, det är mycket tur. Ja, oh, det är lite polis vad jag säger som dem. Hello! Hur är läget kompisar? Jäklar vad ni fick flyga! Stackarna! Här är DJ Adam med box igen och jag missade honom igen. Han har tur där snubbar, allt såhär millimeter från att... Oj! Jag tror vi har hittat... Insurgents enda fiende. Låga bilar som man kan flyga. Vill jag ha en motorcykel upp och ner? Varsågod, jag väntar åt dig. Den var upp och ner vänt så jag väntar tillbaka. Oj, oj, okej, nej. Insurgents enda fiende är bilar som är låga som man kan... Så verkar flyga över dem. Jag hoppas vi kommer in här utan att vara tvungen att ringa Lester. Det verkar som det. Det här är vårt lowrider garage. Jag vet inte varför bilar som står där. Jag tror vi har lowrider och sen har vi Gudruns bil också. Yes, här har vi den. Här är lowrider garage i alla fall. Här har vi den. Okej, okay. Den är perfekt alltså. Kolla, det svarta ska bli lila. Och det gråa ska bli spyrant. Alltså det är perfekt. Joker-bilen nummer 1. Nu ska vi bara sticka till någon bra klädbutik. Oj, oj. Jag säger och tänker att vi borde hoppa in i passive mode. För ifall vi ska stå handen i en butik, alltså det kommer säkert vara stå en jäkla Terminator utanför med minigun och bara så här, hello friends.
Alltså den här servern är lite kaos alltså. Okej, vi har en klädbutik här framme. Jag tror den blir bra. Och sen så sticker vi behöver en lila kostym alltså. Och sen så sticker okej, polisbil på sidan. Jag vet inte ifall det var jag som gjorde det. Kanske någon annan som också köpte med din sergeant. Vi ska bara parkera bilen lite fint här då. Sådär, perfekt. Det är första gången jag är snäll. Det är riktigt kul faktiskt, den är riktigt snygg. Okej. Så att vi behöver outfits tvivla på. Vi kollar, vi börjar med en bra kostymtopp eller något då. Inte byxor. Pants, hats. Hatt behöver vi självklart. Tops här, alltså vi är ute efter någon leather jackets skulle jag precis säga. Suit jackets här då. Det här är lila, finns det något sånt? Rosa finns. Nej, det ska vara lila alltså. Lila, kom igen, det måste ju finnas. Här då, purple jacket, vi börjar med den. Det kanske finns någon bättre alltså, vi får se. Oh, något sånt här är lila, vi är nu stiligare. Här har vi blue jacket. Inte riktigt lila alltså. Okej, så då behöver vi det. Och så behöver vi på byxor till det här alltså. Det ser så konstigt ut. Pants. Finns några lila byxor? Jeans? Tvila på att jag körde så här. Här då. Alltså purple, så här skinny jeans. Det funkar inte om man ska vara joker. Och springer ut en massa skinny brallor med hela friden. Kom igen. Work pants, shorts. Vad kan det finnas? Team pants, heist pants. Ja, oh, här är ju perfekt. Det är precis vad vi letar efter. Suit pants, här då. Här finns det säkert något. Något åt det här navy slim. Alltså vi ska lila. Purple, ja här. Jag gillar byxor. Byxorna är perfekta. Men alltså just hatt här. Hats. Vad har vi? En så här. Ja. Pink fedora. Kolla på kanske finns en bättre fedora. Vad mer finns det? Trilbies. Alltså. Det ska inte se ut som en tönt direkt. Så kanske inte en trilbies. Ja, jag är bara dissade trilbies här totalt. Caps. Alltså vi skulle säga ghetto jokern liksom. Sätta på ett bling hänge eller något sånt bakåt med en hatt. Nya jokern alltså. Komma med i nya filmen. Bulletproof helmets. Det var ju stiligt för att skydda sig mot Batman. Åh, den här. Jag älskar den här hatten. Den är den bästa hatten i spelet. Ölhatt, varför inte liksom. Ear defenders. Jag vet inte vad vi är ute efter alltså. Jag bara någon sån här top hat. Finns det inget sånt? En lila top hat. Pork pie. Alltså det här typ. Är det bra med hatta? Vi kanske skiter i att köpa grönt hår istället typ. Det kanske är bättre. Okej, det börjar likna något. Så att vi ska kolla, finns det någon annan? Alltså kan det finnas någon annan? Gud vilken fest jag är inne. Polisen bara kommer in och bara, hallå, får vi vara med? Hur? Tack ambulansen, min bil stod där senast jag kollade. Det gör de. Browse pants, vi ska inte ha byxor. Vi ska kolla efter en annan. Finns det någon annan kavaj som är bättre alltså? Pants. Vi måste byta t-shirten också. Shoes kan vi kolla. Sandaler. Alltså det vore så klockrent att köra sådär. Snälla vi gör det. Kan inte köpa sådär tysk turistjoker liksom. Eller så är det bara sådär stiliga sådana här skor. Jag känner typ lila grönt alltså. Vi ska köra på temat. Eller så kör vi de där asfula skorna, tofflorna satte på nu alltså. De är inte helt okej på boat shoes. Varför inte? Jokern skulle gilla det alltså. Flip-flops. Det här är inte riktigt sneakers, boots. Alltså inte riktigt vad vi letar efter. Jag tror de här skorna blir bra. Jag känner för skorna. Alla våra tofflor. Bros tops. Okej, här då. Vi gör crew tops suit vest. Vad finns det här då? Ja, men det här blir bra. Det här är inte tokigt. Det här är bra. Det där ser bra ut. Och så tar vi bort hatten också ska vi göra. Alltså jag gillar det här. Det här var faktiskt bra. Väst ska vi. Eller ska vi köpa någonstans lite mer gangster joker. Så jag sätter på en väst istället för en kostym kavaj. Eller så kör vi såhär snusk joker. Kolla här, nu ser ut som att jag kör såhär halliken. Jag är inte riktigt joker. Jag tror det blir bra. Okej, shirt. Så att vi. Det här blir bra. Då ska vi ta oss hatten. Accessories, hats. Vi ska ta bort den alltså. Här, noll. Perfekt. Nu ska vi bara hitta vår bil här då. Här borta står den. Jag minns att jag parkerar när den röda bilen står. Men den här, det funkar. Jag klagar inte. Den är inte så jätteskadad heller alltså. Kan någon köra bilen eller? Vehicle access everyone. Så det kan ha varit någon som har parkerat ner. Någon bil som är upp och ner, vad synd. Alltså, ja okej, där sprängs det. Det är bara att titta åt andra hållet. Titta inte tillbaka. Det är bara att köra på något som ingenting. Var det där? Såg det som flög här? Det såg ut som en handgranat eller något. Alltså verkligen rip. Galet rip. Kolla vad fina vi är. Alltså de här skorna är de bästa någonsin. Hej, kolla vi är matchande tröjor. Vad trevligt. Hon kör också på Joker cosplay här alltså.
Okej, det är nu the magic happens. Grönt hår så vi börjar med. Hur ändrar man hårfärgen? Det är page up alltså. Vi ska hitta den rätta gröna färgen. Eller rosa hår, jag vet inte, vi köper grönt. Grönt, vart har vi? Jag såg grönt där innan, var det bra grön färg då? Här har vi ju. Nej, jag köper den här gröna. Den här blir bra. Okej. Kan vi ändra vilket hår vill man ha då? Kan vi inte ha någon sån afrohår eller något? Var inte det trevligt? Den här då, short haircut, den är bra. Den är bra, behöver bli lite så här. Eller lite längre. Rasta jokern. Det var ju bästa afrojokern. Men vi kör på den här, lite bald cut, hette den så va? Slickt var bra också. Bald cut, hette den så va? Var tittar vi den? Short haircut, så heter den, short cut. Det är bara bald cut. Det här är ju alla män i 40-årsåldern som börjar tappa håret. Ser man ut så här. Minus det gröna håret kanske. Man kör på tonat hår istället. Alltså det här börjar likna något, det börjar likna joker där. Okej, nu ska vi ha face paint. Nu ska vi hitta den, alltså joker face painten. Vilken finns? De här, nu börjar likna något alltså. Nu börjar det likna något. Kom igen joker face painten. Oh här, kolla här, den här är bra, människal. Jag tror det finns en annan. Den här, kolla det är jokern. Det är jokern, alltså vad bra. Sorrow demon, det finns ingen annan va? Nej, sorrow demon är bästa, den här är bara creepy. Sorrow demon, alltså det här är så perfekt. Opacity 100 också. Jag vet inte varför använder hon den. Nej det gör hon inte. Jo, använder hon en sax precis. Jag vet inte vad jag använder, det är läskigt. Alltså vi är joker. Vad bra, kolla hur vi ser ut. Okej, okay, context, jag måste sätta på några galna. Åh, de här var creepy. Zombie-grejerna. Åh, okej, okay, det här är jätte. De här svarta var ju läskiga, alltså. Svarta kör vi på, ifall inte hittar något annat bättre. De här, lizard, lizard army. Vi kör på svarta. Vad heter de? Possessed. Åh, vad läskigt. Åh, vad läskigt är det. Kom hon fram och bara pillar i våra ögon lite spontant. Det är ingen fara, vad gör man för att se ut som joker liksom? Alltså vi är jätteläskiga. Helt seriöst. Vi är skitläskiga. Ska vi ha något annat? Chest? Klara oss utan? Beards? Ska vi ha något skägg eller? Jag vet inte. Joker är ingen skägg va? Alltså jag måste säga det. Jag är inte världens fan av Joker. Jag är jätteläst att jag säger det liksom under den här videon också. Men han är så här cool. Det är trevligt liksom. Men alltså glasögonen. Kanske ta bort dem alltså. Men jag vet inte. Jag gillar Joker. Alltså Joker är your person vehicle has been destroyed. Vart är liket av? Här är liket av bilen! Oh, vad tråkigt. Vad tråkigt. Det är ingen morsp. Av alla bilar jag kunde spränga. Kunde vi inte spränga den här skitfula blåa beachbugger istället? De var tvungna att spränga min fina Bugatti. Så vi ropar på den. Request person vehicle. Okej. Okay. Jag är ledsen att jag dissade hans bil, men den var inte jättesnygg med lowrider fälg. Jag fattar ärlig. Okej, okay, vi kanske borde ta bort våra glasögon. Jag tror det blir bra. Okej, okay, så vi sätter på något annat då? Mask, helmet, chains, earrings, scarves, en scarf. Jokern har han en scarf, jag vet inte. Kanske, jag har ingen aning. Vår bil spanade på andra sidan stan. Så vi lånar den här bilen lite snabbt, är det lugnt eller? Nice, jag hoppas att det är lugnt att ta den här. Okej, okay, jag ska bara köra den bara ett kvarter så vi får tillbaka strax. Vi ska köra ner här då. Och sen in hit. Och nu kommer det viktigaste hela avsnittet alltså. Bilpimpningen, det är nu vi får se ifall den här bilen blir den perfekta jokerbilen. Loke, det var min bil, jag är ledsen, jag bara tog det från honom. Den står där parkerad ovanför en motorcykel. Jag är ledsen. Okej, okay, så clowntutet måste. Fälgarna, jag vet inte vad vi ska göra med fälgarna alltså. Det får vi lösa sen. Det får vi lösa sen tänker jag. Okej, okay. Stunt jump completed. Yay, vad glad jag blir. Alltså det är så jobbigt, jag körde all med stunt jumps någon gång i multiplayer. Och sen så räknas man inte. Skitsurt, alla bara försvann. Så jag var tvungen att göra om så här hälften. Okej, okay. Nu ska vi göra det här då. Let's do this, det är nu du spelar då. Lila färg, vi ska ha någon ljud, alltså det ska vara så här skrikig lila färg. Inte så här fin lila färg, utan skrikig. Riktigt skrikig. Den här, bright purple, jag gillar den. Secondary color, lime green måste det vara. Inget annat än lime green alltså. Lime green. Vart har vi den? Här kommer den strax. Jag hoppas den är rätt. Åh, oh, jäklar vad fel det blev. Det här är perfekt. Här är jokerbilen. Det här är jokerbilen alltså. Crew emblemet. Nej, vi kan inte sitta på crew emblemet på den här stacken. Här då. Kan vi ha något bra Freddys. Alltså vi behöver en sån här joker. Vi får fixa det sen. Någon tag som heter joker. Headlight sätter vi på. Vi behöver neon. Alltså jag hatar neon på gamla bilar. Men vi kör på grönt. Lime green. Alltså hur ser den här bilen ut? Håren här kommer. Loop. It's musical är det va? Nej, det är standard. Det är standard. Alltså, det är så perfekt.
Älskade hood. Vänta, hood klarar sig utan headlights. Åh, ja, kolla, ser pillemorisk ut. Självklart. Grill. Jag gillar den här. Jag gillar... Alltså, jag tror Joker-temat passar den här bäst till faktiskt. Jag gillar den andra grillarna dock. Engine brakes, armor, windows. Tonar ut den här lite. Nej, det ska inte. Alla ska se att det är Joker som kör den bilen. Okej, wheels. Nu kommer det, hörni. Alltså, lowrider antar jag väl. Du kör på ett par guld... Alltså, vill man köra på... Jag tror det blir för skrikigt med ett par gröna fälgar för att vara ärlig. Jag tror de här är typ så här brons. Alltså, kolla. Dark ivory, brons. Nej, det funkar inte. Vi får köra kronfälgar. Wheel color, wheel type. Vi kör på lowrider då. Hur ser stockfälgarna ut? Stockfälgarna är de här alltså. Men vad säger som vi kör de här då. Krom. Fint. Det där blir bra. Och så tires. Tires sen, så att vi får lite custom tires på dem. Och så bulletproof. Och så tires smoke. Behöver någon sån här lila eller någonting. Har vi någon purple? Purple kör vi på. Vi har grönt nu och så kör purple sånt. Turbo, självklart turbo som alltid har. Skirts. Custom skirts ska vi sätta på. Jag tror det här är bra alltså. Jag tror vi har lyckats. Kolla på den. Holy crap, det är Joker-bilen. Vi kan hoppa ut i passive mode så man kan få se den. Oj, så här då. Så de kan få se den i all its glory alltså. Kolla på den, det är Joker-bilen. Kolla fint det. Vet ni vad jag är sugen på dock? Jag är sugen på att göra så här Joker-grejer och bara så här watch the world burn och bara ringa in en airstrike här då. Vad sägs om det? Alltså det vore lite roligt, eller hur? Alltså kolla hur cool den är. Kolla hur stiliga vi är. Riktig Joker. Jag gillar, alltså kavajen är... DJ Adam. Vilka skitstövel. Det är därför man inte kan ha trevliga saker. Det är därför det är perfekt över Joker. För då är det tillåtet att vara psykopat och att springa med så här rocket launch eller minigun på vägen. Alltså kolla passa där ser ut. Nu är DJ Adam, vi kommer för dig. DJ Adam. Man skjuter lite så här civila på vägen liksom. Man skjuter allt och alla. Oj, jag håller på att skjuta Leo, han är trevlig. Han ska vi inte göra. DJ Adam, vi kommer, alltså kolla hur det ser ut. Vi behöver en rocket launcher. Eller en jerrycan. Kolla på det här. DJ Adam, vart är du din jävel? Du ska dö. Vart har vi rocket launcher? Här, RPG. DJ Adam, vart är han någonstans? Vi kan börja med att sätta en bounty på dem. Vi fick ju 9000 innan av... vad heter han? Av Valve någonting eller någonting. LV Adam typ, något sånt heter han. Sätt bounty, DJ Adam, vart är han? En fula jäveln. DJ Adam, vi ska leta upp dig. Här då, dank. Jag är inte så jätta alltså. 10 000, han får tillbaks bara. Snyggt hoppat, Joker. Snyggt hoppat. Kom igen, DJ Adam springer. Vart ska du någonstans, din clown? Ja, jag är inte jag som är clownen. Han är där. Där igen, träffa, kom igen. DJ Adam, du tog där. Åh, vad trevligt, vart är min Joker-bil? Den är borta på andra sidan stan. Vad gör den där? Vad gör den där borta? Det är någon som kör vår Joker-bil. Hallå. Vehicle access passengers. Kom tillbaks med bil. Vänta, DJ Adam är tillbaks här. Vi ska ta en till runda på honom. DJ Adam, hur är läget? Hallå, det är Joker. Minns du mig från 2 minuter sedan? Var mig du dödade, den jäveln. Här kommer ett RPG-skott i ton. Åh, vad rädd han måste vara nu. Han kan inte... Åh, han dog. Stackars DJ Adam. Han ska inte mucka med Jokern alltså. Då går det som det går. Kolla hur läskiga vi är. Alltså, vad ögonen gör det hela. Ja, vi är ju perfekta. Vi ska väl hämta vår bil. Cruisa runt lite i vår Joker-mobil alltså. Jag älskar den. Alltså den blev bra. Det ser ut som Joker-mobilen. Jag tror det är någon som skjuter mot så vi får göra lite serpentin. Men jag tror alltså Joker-mobilen. Den ser ut som en riktig clownbil. Den ser ut som en riktig clownbil. Alltså tutan också. Det är perfekt. Jag vill göra en fin liten sista grej dock. Oj, akta sig inte att köra race for youth. Du är trevlig. Åh, kolla här så har han en sån här Joker-bil. Han var riktigt stilig dock. Jag vill få alla att parkera här då. Komsi. Nu hör ni, komsi. Nej! Åh, vi sprängdes. Jag hade tänkt att vi skulle spränga oss med en Meriwether Airstrike. Men det var någon annan som sprängde oss före. Jag har inte fattat vad den, men jag tror det var en hackerexplosion. För vi fick inte betala någonting och alla bara dog. Men vi gör det på gatan istället. Airstrike. Coolisen. Det är jag som är Jokerbanden. Hello! Hello, kompis!
Shake it out! Nej, vart ska du någonstans? Spring inte! Stanna här med mig! Här kommer jetplanet. Some men just want to watch the world burn! Nej, vad häftigt! Det är så jäkla coolt! Jag åker nu GTA. Det är det bästa någonsin. Jag åker nu GTA, alltså. Det är det bästa någonsin. Bästa någonsin. Nej, vad coolt. Nej, vad coolt. Jag tycker vi lyckades. Joker i bilen blev perfekt. Vi hade tutan på. Vår Joker här blev perfekt. Vi är så helt sjuka och bara skjuter folk i. Ja, han dödade. Vart är Didi Adam? Kan vi göra vi döda honom igen? Alltså, vart är Didi Adam? Vart har vi honom? Han sprängde sig själv där borta. Hello Adam, titta fram igen kompis. Jag ska inte skjuta dig nillet. Nej, nej. Han dog. Nej, men det blev bra. Även om jag Joker, Joker alltså. Gatorna, ingen går säker i Los Santos längre. Hello. Hello. Hua! Full träff. Jag är ledsen, jag är Jokern. Då skjuter man folk så här alltså. Hello. Kom hit kompis. Kom hit kompis. Ja! Yeah! Det blev perfekt. Det var bra. Det var en grym cosplay alltså. Jag fick betala 30 000 för hans bil. Har vi en stor pengar kvar nu? 60 000. Det var inte jättemycket. Här då. Hur är läget? Vill du ha en RPG rätt i nyllet? Klart du vill. Alltså, vad taskig jag är. I alla fall. Åh, vänta. DJ Adam är borta. Vi ska ta dem en gång till bara för att se till att ha på säkra sidan. Vart igen? Adam, här igen. Där igen inte längre. Vilken fin bil då, Adam. En väldigt fin bil. Tråkigt för bilen dock. Jag har inte mycket kvar av den längre kompis. Nej, det var trevligt. I alla fall, det var allt för avsnittet. Glöm inte att klicka på like-knappen. Så syns vi nästa avsnitt av GTA Online.